känslan. Ska vi se vad som händer här när Obolo stressar Kristensen. Och enligt uppgift så är det Niklas Alexandersson som är på väg in. Här kommer Martin Mutumba efter den misslyckningen från Lund. Mutumba, passningen till och där kommer Flavio sättet! Antonio Flavio 1-1 och AIK har just nu SM-guldet. Ja, de började den här andra halvleken riktigt bra. Kom högre upp i planen, vann en hel del dueller och så helt plötsligt så får man en möjlighet i straffområdet så kommer målet. Och det är det här som leder fram till det då, en litet... Erik Lund som kommer fel, missar den duellen, tappar duellen. Och Mutumba gör det där väldigt, väldigt bra. Det är bara Flavio där inne. Tre stycken IFK Göteborg-spelare som tittar åt ett annat håll. Glömmer bort honom. Och den där bredsidan är skicklig. Och han är inte för långt fram heller i situationen för att det ska bli svårt att få in den i det här hörnet. Ska Antonio Flavio bli AIKs stora guldhjälte? Ta spela. Mikael Stare. Frågan är hur pulsen slår där just nu. Dooley Johnson. Och här kommer Kenny Pavey. Mutumba i mitten. Dooley Johnson. Kärnström här ute. Daniel Kärnström för AIK. Ska han få avgöra? Ja, det är helt Daniel Kärnström! Att det är Kärnström som får göra det. Ordnar det som förmodligen blir ett SM-guld till AIK. Hans elfte säsong i AIK. Men du, vilken... Det här är helt otroligt. Kärnström utav alla spelare. Lagkaptenen med det stora AIK-hjärtat. Ja, det är helt... Alltså. Vilken saga för Kärnström och för AIK! Vilken saga! Kärnström! Ja, det här, Dooley Johnson gör det. Det är väldigt lätt att man går på skott och försöker vara förhastas i det här läget. Men chippar ut det till Kärnström som tar hela löpningen. Det vet vi att han ofta gör. Får med sig bollen på första tillslaget. Inte perfekt faktiskt, kommer lite ur vinkel, men får bra träff i nästa läge. Ja, där har ni någonting att skriva om imorgon, tidningsskribenter och andra. Det kommer skrivas böcker om honom, om det här lyckas hålla sig. Men det... Och nu är det nära att den allsvenska säsongen är över. Och att vi har svenska mästare. Dooley Johnson står och glädje och hoppar på mitten. Bollen kommer till honom. Alla AIK-spelare på bänken står nu ihop där i en glädjeklunga. Mikael Stare vågar inte riktigt spricka upp i ett leende än. Och tänk att det var Kärnström som fick avgöra det här. Daniel Kärnström med det kanske största AIK-hjärtat. Slutsekunderna bara rinner på här nu som ni ser. Det finns ingen attack från Göteborg. Thomas Olsson, målskytten. Slaget är förlorat. Jakob Johansson. Ja, där kommer nästan faktiskt 2-2. Tossat upp i 95 och nu börjar det bli lite irritation där nere. Där kommer. Där är slut. AIK är svenska mästare i fotboll. 2009. 11 års väntan är över för AIK. Nu är de bäst i Sverige igen. Efter en tapper vändning här mot Göteborg. Och ni ser själva glädjescenerna ifrån de instormande AIK-supportrarna. Skottet utifrån är riktigt bra. Det är hårt.
det är en raket som han får iväg, Højfjeld där, och det är klart att man inte är nöjd som en målvakt när man har gjort några fantastiska räddningar och ändå släpper en retur. Men det kan man göra i den här typen av situationer. Jag vill inte försvara, för vi ser ju hur bollen kommer och vilken fart den kommer. Däremot, jag vet själv att man ibland tappar som försvarare. Det ska alltid vara, man ska alltid som försvarande lag vara först på en eventuell retur. Man har alltså möjligheten eftersom man inte är, kan vara offside när man är försvarande lag. Och du måste alltid hjälpa din egen målvakt ifall han släpper returen. I det här fallet är det Hjalmar Jonsson som backar ut från Kim Christensen. Han tror alltså att Christensen ska rädda den här bollen, men han måste alltså dyka som närmast spelare. Bojan Djordjic dribblar sig in i ett bra läge, ingen frispark för AIK. Bojan själv rejält irriterad. Hussein försöker nå upp på den där bollen. Här kommer nästa göteborgare, Bjarnason, hade läget släppa hem bollen. Och säger tröjan, men det finns inte mycket att blåsa för. Eller kommer inte att blåsas för någonting nu. Flavio, göteborgare, ligger kvar. Och titta vilket läge för Ivan Obolo att slå in den avgörande bollen. Göteborgare ligger kvar, håller sig för ansiktet. Och gör man det så kanske det är läge att slå bollen ut över sidlinjen. Sebastian Eriksson ligger kvar, håller sig för ansiktet. Jonas Eriksson låter spelet gå vidare. Och Antonio Flavio avgör den här cupfinalen med sitt 2-0-mål. Men det är en märklig situation kan man säga. Den här finalen kanske redan är avgjord. Det fanns läge för Jonas Eriksson att blåsa av här. Eller för AIK att spela ut bollen över sidlinjen. Åtminstone varit en sportslig bäst. Nu innebär det istället AIK-vinst. Vi ser Flavios avgörande mål i den bortre gaven. Och det här är en oerhört svår situation för samtliga inblandade såklart. Men i ett 1-0-läge i 93 minuten så hade det åtminstone varit snyggt att slå ut den här bollen. Så här ser situationen ut i alla fall. Och det är Sebastian Eriksson som får en smäll mot ansiktet, ligger kvar, har ont. AIK fortsätter alltså att spela. Och det är efter en träff mot huvudet, alltså huvudskada, enda gången som man ska ingripa egentligen som huvuddomare. Han har varit suverän fram till den här situationen, Jonas Eriksson. Men nu ska jag bara kort vilja höra din synpunkt här på det. Samtidigt så är det ju upp till domaren här att se om någon är allvarligt skadad. Så är man inte det så ska man ju låta fort gå spelet. Dessutom kan ju Christensen slå ut den här bollen. Nu vill vi hylla mästarna. AIK, Patrik Ekvall, du finns där nere. Ja, vi inleder med att hylla mästartränaren. En dubbel till Micke Stare, den första säsongen i Allsvenskan. Hur mår du? Det är fantastiskt, man ser, men det är helt jävla galet. Var det här en svår match? Kände du på det här? Jag tycker det var bra. Jag tycker vi gör en bra match, tycker jag. Det är självklart tufft motståndare i Göteborg. Har varit jävligt bra hela säsongen, så att det blir med. Du, om det var fest efter det allsvenska guldet? Det är fest också. Vad vill du säga? Jag vill bara summera den här säsongen. Jag är så fantastiskt glad för laget, för AIK, för alla fans, allting. Och det är fantastiskt. Det vinner dubben, det är enormt. Spring in till den här killen nu och kramas på dig, Micke Stare. Susanne, varsågod uppe. Tack så mycket, Patrik. Härliga bilder där när AIK firar efter den här cupsegern 2009. Vi gör så att vi tar en kort paus. Tack tillbaka med fler intervjuer, och så ska det delas ut den där bucklan också som har försvunnit från vår studie.